En Toyota Starlet. Starlet. Gånger två. Gånger två. Fast det är en brukis, den andra här. Ja, precis. Vi har ju en... brukisen är 97, va? Mm. Och sen så... projektet är en 87, va? Så det är 10 års skillnad på dem. De är egentligen identiska under till. Precis, mekaniken så att säga. Ja, precis. Så att hjulupphängning, motorfästen, det mesta sånt är identiskt faktiskt. Mm. Varför väljer man en Starlet? Och vad är långsiktiga planen? Ja, om man går tillbaka till varför jag överhuvudtaget har en Starlet så fick jag den i körkortspresent. Okay. Av min farfar 2013. Ja. Och då har han haft den ungefär lika länge som jag levt helt enkelt, sen någonstans 95-96. Just den här då? Just den. Ja. Så den har ju varit i familjen rätt många år. Ja, det är några år. Mm. Så 2009 någonting så blev han skadad i en axel och kunde inte köra längre och så blev han stående. Och sen när jag tog körkort 2013 så sa han, men du får den, du får den. Då var det ordentligt renoveringsobjekt. Så jag spenderade 2013-19 med att rosslaga den och få ihop den till det skicket som man står i just nu. Mm. Körde den 2019 till nu i våras. Nu har han kommit upp på pallbockar och ska snyggas till lite inför Yap Days i augusti. Ja, man ser ju tydligt på skärmarna ju. Ja. Att det finns liksom lite att göra på en sån här gammal bil. Precis, och detta är ju de andra sättet framskärmar. Ja. Så att japansk plåt rostar, kan man säga. Och du har ju fler. Så. Jag har fler. Det gäller att... Fast bara vänster. Ja, så du söker höger. Jag söker höger. Hörde ni det? Starlet. Höger framskärm. Ja. 80... 87, va? 87. EP70 och EP71. Ja. Det börjar ju tryta lite med delar, men jag hoppas på att kunna hitta lite. Ja, men jag tycker det tryter med delar i alla bilmärken. Så. Ja, det är ju de tiderna. Börjar det. Här fram har du gjort en frän liten lösning med läppen, va? Ja, tyckte du så? Precis. Den här läppen då, eller? Ja, den lilla svarta läppen längst ner. Det är... det är så att de här Starletarna fanns som en lite sportigare version, som heter Starlet S. Där hade du bland annat en annan frontspoiler, eller du hade en frontspoiler, och du hade en bakspoiler och lite andra inredningsdetaljer då. En sån Starlet S frontspoiler kostar runt 2000 spänn att köpa idag. Den lilla läppen här nere? Den lilla läppen här. Så jag köpte en bakslötfångarläpp från en Saab 9-5, vände på den, kapade den på mitten och kortade sidorna. Mm. Så monterade den med originalfästen. Oh. Så att 200 spänn istället för 2000. Ja, precis. Så lite skillnad. Fränt. Mm. Och här framme har du, jag antar att du har har du målat dem här eller? Ja, för de är rätt bra skick tycker jag ändå. Alla plastdetaljer, alla svarta plastdetaljer har ju varit målade svarta då, omlackade helt enkelt. Nu är han ju ganska skitig för jag har inte tvättat av honom sen jag körde honom senast. Men, det är ett tag sedan. Det kommer. Den går att starta i alla fall, så det ska ni få höra. Ja, precis. Det ska vi nog kunna lösa. På tal om ljudet, ska vi gå till avgassystemet? Ja. Men där har du också, eftersom att det här är ett budgetbygge, vad har du lagt på det här bygget från starten? Sen starten 2013 så har jag lagt runt 11 000 kronor totalt. Precis. Och det inkluderar fälgar, inredning, coilovers, färg och fender mirrors. Ja. Vilket är skitcoolt. Och ett måste på en sån här gammal bil. Det är ju en lite rolig detalj jag har gjort. Ska vi öppna? Absolut. Då är det stolar här, ja. Precis. Kika. Det är ju bara helt vanliga Spark och Sprint V-säten. Som jag lyckades få tag i snorbilligt. Och sen en liten
sportratt. Väldigt spartanskt, men det funkar. Plåtrent. Plåtrent. Förutom baksätet, va? Ja, precis. Baksätet är faktiskt jättegött att ha. Jag körde bra tag utan helt rensat. Ja. Det blev lite för opraktiskt. Jag tänkte säga för spartanskt. Lite för spartanskt. Coiloversna kommer från en Volkswagen Polo 6N egentligen. Men med lätta modifikationer så går de att bara montera på rätt på. Mm. Så det har gjort på några timmar bara. Ja, det är vettigt. Det är smidigt faktiskt. Och ljuddämparen då? Ljuddämparen. Eller hela avgassystemet. Ja. Det är lite special, va? Det har blivit lite special. För jag tänker som du sa, budget. Ja, budget var det. Den ska hållas. Det här är en MC-dämpare. Ja. Från, jag tror en Honda CBR 1000 eller något sånt. Som jag har kortat faktiskt. Jag fick kapa den på hälften och peta ihop den lite mer. Och sen så gick den på. Rätt fint ändå. Ja, visst. Är det enda dämparen? Ja. För det såg rätt tomt ut där under. Ja, jo, men det, jag för mig det enda dämparen. Är det rostfritt? Eller vanliga rör? Det är vanliga rör. Vanliga rör. Det är vanliga rör. Ja, det hade varit lite overkill i sig, lite rostfritt. Overkill kanske. Kostar som hela bilen liksom. Nej, men precis. Det här är då S-spoilern? Det här är en Starlet S-spoiler, okay. Absolut. Mm. Som jag lyckades få tag i tillsammans med en reservdelsbil som jag köpte. Reservdelsbilen är faktiskt också inkluderad i de 11 000 kronorna. Jaså? Mm-hmm. Alltså du har en likadan sån här, just den här modellen? Ja, jag hade en som jag rev ner helt och hållet och plockade delar på. Alltså det är fan sjuka pengar. Shit alltså. Alltså det är sjukt lite pengar för vad man får. Roligare go-kart är svårt att hitta alltså, på. Ja, eller hur, för det här är ju, vad ska man säga, det är typ en budget go-kart. Ja, men verkligen, oh, ja. Fast i bilform. Mm. Definitivt. Så billigt som möjligt liksom. Så billigt och så roligt som möjligt. Ja. Så att på skogsvägarna här omkring för jävla roligt kan jag säga. Det tror jag att vi inte säger vart du bor. Ja. Nej, jag skojar. Häftigt alltså. Nej, du är inte ensam, va? Alla gör det. Nej, men grejen är den att man behöver inte köra över hastighetsgränsen för att ha roligt i den här. Nej, eller hur? För att det räcker att ligga i 70. Så kan du, det är bara liksom gas in i botten hela tiden. Ja, för det är ingen varvräknare så behöver vi inte hålla koll på det. Nej. det är lite jobbigt, va? Ja, man får ju vara lite försiktig så man inte övervarvar den. Du skulle behöva sätta dit ett extra... Ja. Någon där kanske. I Starlet Essen så har de ju som sagt lite andra inredningsdetaljer. Det ser lite annorlunda ut. Och där är bland annat en varvräknare i instrumentet då. Jaha. Så det går ju att få tag i. Men det är också liksom ganska mycket pengar i det nu. Så alternativet är ju att sätta dit en extern varvräknare. Du har nära till Biltema. Lite så. Budgeten ska hållas. Budgeten ska hållas. Ja, nej så. Ska vi kolla lite på motorn? För det är ju ändå original, eller? Ja, det är ju så original det går att få. Jag menar. Så det är en 12-ventilers som synes. Fyrcylindrig liten motor på 1,3 liter. 1,3? Jävlar. Förgasare. Ingen katt. Kom original utan katt då, ja. Perfekt. Slipper du ha det? Ja visst. Bara en sån sak. Nej, 75 vilda hästar. Ser inte jättemycket ut för världen, men han pinnar på som bara den. Riktigt, riktigt god motor faktiskt. Ska du göra något här? Alltså, något nytt insug? Jag har väl lite funderingar på det. Och jag har en extra motor som jag funderar på att turbomata. Okej. För det finns lite recept på det. Trevligt. Men nu får vi se framöver hur det blir. Så turbomatning hade resulterat i dubbla effekter i alla fall? Kan man säga? Ja, nästan uppemot i alla fall. 150 typ? Kanske någonting sånt. Motorn i den är ju lite modernare. Den finns ju
finns ju turboversion av. Jaha. Då kan du få upp mot en 180-200 häst faktiskt. Det är ju rätt sjukt, för de här väger inte så mycket, va? Nej, den här lilla jäken väger 800 kilo med mig i. 800 kilo med mig i. Så 75 hästar räcker ju rätt långt egentligen. 800 kilo? Ja. Vad i helvete? Jag tror den vägde mer. Nej. Shit! På papper väger den 830 kilo med förare. Wow, det är sjukt. Och nu har jag ju rensat den lite inuti, som sagt. Det är inte dåligt. Nej, så det... En turbomotor, alltså du hade ju kunnat ha motorcykelturbo egentligen. Ja, alltså... Jag har ju varit lite sugen på att ta en motorcykel. Så har jag varit sugen på att slänga in en motorcykelmotor i typ en Hayabusa-motor och sånt. Kör. Det hade varit lite roligt faktiskt. Hade. Men vi får se vad som händer. För tillfället så får lilla 1,3an vara kvar. Ja, men, då är mer hobby än bara bilar liksom. Det kan man ju lugnt säga. Ja. Du är rätt insatt i Koenigsegg ju. Ja, det är alltså, du jobbar inte där något, men jag menar, du är rätt... vad ska man säga? Är inte du en av... Var inte du med och skapa den här Facebook-sidan? Jag är ju med i... Eller? Jag är ju med i lite olika communities på nätet då. Okay. När det kommer till Koenigsegg. Så vi har Facebook-gruppen Koenigsegg for Life. Det är en av de största entusiastgrupperna för Koenigsegg intresserade av. Där har vi någonstans runt 22 500 medlemmar. Och där har jag varit med nästan sedan starten som administratör. Och sen så är jag även med i teamet bakom Koenigsegg Registry. Mm, precis, det var det jag tänkte på. Ja, exakt. Och ska man ge en liten kort historia kring det, så ser vi till att historien bakom Koenigsegg och specifikt bilarna som Koenigsegg har byggt kom sig ihåg. Mm. Och så att vi skriver ju information om varenda bil som Koenigsegg bygger. Vi snackar chassinummer, vi snackar vart bilarna finns, vart de varit, uppgraderingar på bilar och så vidare och så vidare och så vidare då. Så att vårt arkiv på bilarna är ju i jämförelse med Koenigsegg nu faktiskt. Det är rätt roligt. Det tar tid att hålla på, va? Det tar tid. Vi har ju hållit på sen, vi har hållit på aktivt sen 2009. Mm. Vi har varit en aktiv medlem sen 2016. Så jag var ju inte med och startade Koenigsegg Registry, men jag är ju en av de drivande i det just nu, skulle jag väl kunna säga. Så jag driver till exempel vår Facebook-sida nu med över 200 000 följare. Och är assistant editor i Koenigsegg Registry. Det är grymt. Ja, men nice. Du har väl varit på fabriken fler gånger än vad man... Ja... Rätt många gånger, va? Jag har nog varit där 4-5 gånger nu. Ja. Sett en 55 bilar. Av någonstans runt 200-220 kanske byggda. Mm. Suttit i norra och åkt med igen. Så man har ju verkligen fått en djup inblick i Koenigsegg som märke, som bil, men även lite som en familj faktiskt. För det är en väldigt, väldigt familjär känsla i Koenigsegg-communityt, i Koenigsegg som företag och ja, men kontakten mellan företaget och communityt faktiskt. Och det är väldigt, väldigt roligt. Det är verkligen. Mm. Mm. Det står en Merca här också. Ska vi avsluta med den? Ja, men det kan vi väl göra. Detta är farsans Mercedes 280 CE. En klassisk V123 Coupé. 2,8 liters rak sexa på någonstans runt 170-75 hästar. Open the bonnet. Öppna, öppna, öppna. Öppna huvuden. Öppna, vi måste se. Ja, det kan vi göra. Kolla på den här funktionen först.
No B-stolpe. Den var stor. Det är en ganska stor motor här. Jävlar. Absolut. Vi har haft den sedan 2001. Och har gått igenom den lite genom åren. Och den går faktiskt riktigt jäkla fint nu. 175 häst som sagt. Pinna på riktigt jäkla fint faktiskt. Det är ju en riktig autobahn cruiser. Det är det ju. Som de säger i, vad fan är det? The Grand Tour, det är en Grand Tourer typ. Ja men verkligen, liksom. Absolut. Det är det. Den mår bäst på typ öppna vägar liksom. Den mår bäst över 110 km i timmen. Det är så pass alltså? Ja, absolut. Fy fan. Den är ganska kass att köra i stan faktiskt. Så att, kan tänka mig det va? För den är väl nästan fem... Istället för att ligga på lite högre varv och bara cruisa liksom. Och för det är en stor bil. Det är ju det. Men tack vare att de har ju lyckats förbannat bra med karossformen på den. Den känns inte så stor som den faktiskt är. En av mina favoritdetaljer är ju dörrarna. Som är helt underbara tycker jag. Speciellt inervevat så. Ja, precis. Jag för mig faktiskt att de öppnar lite uppåt. Jag har inte helt... Lite kanske. Lite gör de det fan. Ja. Lite grann. Så det är min absoluta favoritdetalj på bilen. Ja, för det är en väldigt speciell form på den här modellen måste jag säga. Mm. Man kan inte riktigt se att det är en Mercedes Nej, men från framskärmen här liksom. Den här biten. Den är ju väldigt... Det är svårt att tänka att den är från 70-talet. Mm. Måste jag säga. Jag menar, hur såg Volvo ut på 70-talet liksom? Ja. Antiga lådor. Det är lite mer i den här liksom. Det är det. Maffebil. Den är riktigt god. Den är faktiskt. Verkligen. Ska vi köra ett riktigt avslut? Med en start. Vi ser om vi får igång den. Ja, precis. Den har inte varit igång på ett tag, eller? Nej. Nu är det några månader sedan. Alltså, det är så pass. Ja, det ska nog gå. Det ska nog gå. Direkt, liksom. Det var ju direkt start, ja. Jag tror den skulle låta mer faktiskt. Det är ju... Den var rätt tyst ändå. Den är ganska konservativ i ljudet. Eller hur? Men jag är lite för att gå igenom besiktningen ordentligt också. Ja, jo. Ja, nu dör vi snart här inne. Kolmonoxidförgiftning. Typ. Fina grejer. Här ser ni. Ej här. Det är bra. Här ska jag. Ja, men det är kul. Ja, visst. Det är kul. Så är det. Ja. Har du typ... Lägger du ut något på Instagram? Eller håller du på med sociala medier på det sättet? Förutom att du håller på med det då? Königsegg-grejen där. Ja. Königsegg-grejen är ju Königsegg Registry. Och sen så när det kommer till projektet här och andra bilar som jag pysslar med så har jag en liten Facebook-sida. Jag kanske kan länka den i där nere här någonstans kanske. Vad heter den? Det är Toyota Starlet EP7187 tror jag den heter. Det var en bra lång text. Oh ja, absolut. Den fanns här i alla fall någonstans. Vi länkar den.
Vi länkar den. Så det löser vi nog. Skitbra. Ja visst. Kör på det va? Vi kör på det. Hej. Hej. Liten bonus kanske. Sen när vi får igång denna. Nu dog vi av koldioxidförgiftning här. Igen.